15. Fem, 4, 3, 2, 1, kör! Vänster här. Det går att hålla i bara. Skarp i början, öppnar över krönet. Upp i krön här. Ser ut som svag vänster här. Här är vägförflyttningen tror jag. Nej, där. Håll i bara här. Här kommer den. Och lag ligger vänster här, ligger vänster. Bra. Det kommer höger efter andra krönet här. Här kommer höger. Nyper lite här. Det är bra. Håll i bara. Där kommer lite skarpare vänster. Det är kvar. Nej, för mycket. Där är jag. Halvskarp bara. Håll i bara. Kommer likadan igen ser ut som. Öppnar. Vänster skarp. Det är bra Micke. Vrid. Höger. Vägbyte höger kommer här sen. Du ser pilen där borta. Inte så trångt, det är rätt så öppet här är det. Ja, det är bra. Ja, svag höger här. Håll i bara. Här är bara rakt. Vänster här nyper lite grann. Nyper. Det är bra där. Höger här till lite halvskarp vänster. Inte så farlig. Det räcker. Håll i bara. Höger här. Lika, ja, det räcker så. Vägbyte vänster kommer här. Om ett tag. Svagt vänster över krön. Nu skarpare vänster. Inte så för mycket. Där är jag. Det är bra. Vänster här. Till höger. Till höger. Kommer här. Vänster svag här. Till höger. Kommer det här. Inte så farligt. Mer. Bra. Nu kommer en liten kurva här uppe. Här kommer skarpare. Höger likadan ungefär ser ut som. Nyper lite, nyper. Det är bra. Svagt vänster över krön här. Till skarpare vänster. Till höger här skarp. Likadan. Håll i bara. Vänster likadan igen. Nyper lite grann här. Till vänster vägbyte. Höger här skarp först. Till vänster skarp trångt. Här är skarp vänster över krönet vet du. Höger kommer här nere. Till vänster direkt. Lång. Här går höger. Håll i bara nu. Vänster över krönet här. Håll i. Vänster kommer här. Till höger direkt. Håll i bara. Höger här. Svag. Nyper. Skarp. Höger här. Vänster här. Håll i bara. Vänster över krönet. Håll i. Nyper. Höger är helt skarp.
höger igen här. Håll i bara. Håll i bara, vänster är skarp. Till vägbyte höger kommer så småningom. Här kommer vägbyte höger. 90 grader. Vänster är skarp. Höger här är inte så skarp. Håll i bara. Nyper lite här. Höger, vänster skarp. Öppnar. Till höger, likadan. Nyper lite här. Vänster direkt. Skarp. Vänster vägbyte här framme. Trångt. Vänster fortsätter här till krönet, till höger på krönet. Höger. Vänster skarp nyper. Höger likadan här. Vänster här kommer skarp, trångt. Höger likadan ser det ut som. Håll i bara, håll i här. Höger likadan igen. Svagare, håll i bara. Vänster här vid krönet, svagt, håll i. Vänster här, snett över vägbyte, vänster, håll i bara, håll i. Till vänster, skarpare. Det är bra, höger här direkt. Svag vänster. Nyper. Håll i. Höger över krönet här. Hör nyper skarpt här. Vänster. Höger här till vägbyte höger så småningom. Vänster först här. Bra Mikael. Inte så trångt. Nyper lite grann här nu. Ja. Till ett vägbyte vänster. Håll i. Samma sak som förra gången vid samma krön. Vänster här trångt. Håll i bara. Höger över krönet. Nej, inte så farligt. Till vänster, likadan ungefär. Höger här direkt. Snyper lite. Till vänster här. Över krön. Till höger, vänster. Hitta spåret här igenom nu. Det är bra. Vänster direkt här. Till höger, till skarpare. Öppnar. Vänster här. Tajt över mål. Ja, det är bra. Tänkte att däcken kan vara 13 år gamla. Ja. Och ändå biter det i så pass. Det märks fint när det inte finns någon bottenis. Ja du. Vad är det för mer då? Vad är det nu? Va? Har vi tappat något? Nej.